America's Cup är en av världens mest prestigefyllda och anrika tävlingar alla kategorier. Där de bästa och mest meriterade seglarna ställs mot varandra i extrema flygande katamaraner som kommer upp i hastigheter på över 50 knop. Och nu gör Artemis Racing Sveriges största idrottssatsning någonsin, med målet att lägga beslag på historiens äldsta idrottspokal, The Old Mug. Fjärde deltävling av Louis Vuitton America's Cup World Series avgjordes i hamnstaden Portsmouth på den engelska sydkusten. Svenska Artemis Racing, som vann den senaste regattan i Chicago, kom till start utan ordinarie skippen Nathan Outridge, som tillsammans med lagkamraten på Artemis Racing Ian Jensen var upptagen av OS i Rio. Istället fick italienska nyförvärvet och debutanten i sammanhanget Francesco Bruni chansen i en båt han aldrig tidigare seglat, eftersom reglerna inte tillåter någon träning mellan racen. Well, the preparation is mainly being watching a lot of videos and talking to Nathan and the boys about the how to maneuver the boats and how to race all the tricks of the race course. So it's been mainly a dry sailing kind of preparation, unfortunately. I think it's going to be quite challenging here with a lot of current on the course. And then the other big challenge is going to be the spectators and the fort in the middle of the course. So a lot of obstructions to go around, and it's a small course with a lot of obstructions and a lot of current. You can imagine how hard it's going to be. Parallellt med nästa sommars America's Cup avgörs Red Bull Youth America's Cup på Bermuda. Nationslag med seglare i åldern 19-24 år kommer att tävla i de flygande AC45-or som idag används på World Series. Många var de som sökte för att ta en plats i Artemis Racings svenska lag. Och 25 av dessa samlades i slutet av juli på Grötö i Göteborgs skärgård för att under 4 tuffa, intensiva och utslagsgivande dagar kämpa om de 9 återvärda platserna i laget. Alltså, det här är ju en satsning för de yngre seglarna, de kommande seglarna. Och jag vill mena att det innebär för de som blir uttagna väldigt mycket. Det är en acceleration in i proffscirkusen. Det är en acceleration i fysisk utveckling, mental utveckling. Det kommer betyda hur mycket som helst för de här seglarna. Och Artemis och Torbjörn skapar här är ju helt otroligt. Vi kör en kryssländsbana. Fredrik Löv har tillsammans med Björn Johansson från KSSS fått uppdraget att ta ut och coacha det svenska laget det kommande året. Och det var 25 minst sagt förväntansfulla talanger som mötte upp på Grötö. Jag har nog aldrig sett ett så peppat gäng på länge. Där alla 25 stod på tå. Ja, det var lite härligt att se. America's Cup har alltid varit en dröm som man har, som hoppas att någon gång i framtiden få med på. Detta är den perfekta världen, och i alla fall få in en halv fot i det här. America's Cup är ju the big thing. Det känns som att det är liksom bland det coolaste man kan göra. Och eftersom båtarna är foilande, flyger över vattnet, så, och de farterna som de får, så det lockar väldigt mycket till mig. Jag tycker det är väldigt coolt. Samt så
har jag förstått, det är väldigt fysiskt ansträngande de här båtarna. Och det tycker jag verkar också ännu roligare. Att manövrera de extrema, foilande AC-45-orna kräver enorm fysisk kapacitet. Så Björn och Fredrik letar inte enbart efter de med bäst seglingskunskaper. För att ta en plats i laget krävs både styrka, uthållighet och explosivitet. Och redan tidigt på morgonen den första dagen, före frukost, så var det dags för det första testet. Testet går ut på att du, så länge du orkar, springer fram och tillbaka mellan två linjer som ligger med 20 meters avstånd från varann. Ja, vi gjorde ett biptest på morgonen tidigt, vilket innebar att det var dagg, så det var blött i gräset. Biptestet innebär att vi ska springa mellan två linjer och vända vid varje linje. Och det tutar och varje gång och då ska du hinna till nästa linje. Hinner du inte till nästa linje så är du ute. Och så stegras nivåerna hela tiden. 2, 1. Spring ju på, skit i allt annat! Håll kontinuerligt på dig själva nu! Kom igen bara! Det var jobbigt. Upp 6.30 och direkt ut och springa på det blöta gräset. Har väl gjort roligare saker. Men det är en bra test att se var vi ligger till fysiskt. Och det visar också mycket hur man ligger till mentalt. Efter frukost var det så dags för det första seglingspasset. Och det i M32 år. En båt som många av aspiranterna aldrig förut seglat. Vi har tilldelade ett lag då som Björn och Fredrik hade gjort. Och sedan så började vi dagen och det var lite kaos kan man ju säga i början. Att många nya båten, vi hade inte riktigt koll på hur vi skulle röra oss i båten och hur våra manövrar skulle gå till. Ja, det sprudlade ju, de kunde inte sitta. Jag kunde inte sitta still och det hände ju saker som egentligen inte skulle hända. Jag tror egentligen inte de seglade nästan på lägre nivå. Men jag fick hoppa på några båtar, jag fick lugna ner dem lite grann. Men under dagen, liksom, efter en timme redan i båten kändes det som att de flesta hade fått koll på sina saker. Sedan så började vi köra lite race och då var det först med dem man hade i teamen. Sedan så byttes det ut någon från ett annat team, byttes in där. Man märkte att de försökte hitta konstellationer som skulle funka i framtiden då. Det var också en del i själva uttagningen, att se hur man kan ta order från andra, tillsägningar från andra. Sen har vi en del i nästa steg och det är ju det här med kemin mellan folk ombord. En lång första dag avslutades med ännu ett fystest där uthålligheten och viljan en gång för alla skulle sättas på prov. Ett roddtest där det gällde att pressa sig till den yttersta gränsen. Att på 4 minuter ro så långt som det bara är möjligt. Det vi ger oss in i nu är ju en satsning som är verkligen tuff alltså. Det är också så, de måste ha ett band, de måste liksom köra på ordentligt och killarna och tjejerna körde ju till graden så att de svimmar efteråt. De sista 30 kommer inte jag ihåg någonting ifrån. De var lite blackout så där, lite tunnelscener liksom. Man tappar helt kontrollen. Det var liksom inte så mycket kraft kvar för mig i alla fall. Jag liksom satt där och så trillade jag liksom, men då fångade de upp mig där lite schysst liksom och släppade bort mig i en hörna, fick jag ligga där och hämta andan lite, men det var otroligt tungt. Första tävlingsdagen i Portsmouth bjöd på mycket lätta vindar. Och Artemis Racing, liksom Emirates Team Nya Zeeland, kom till start utan sina ordinarie skippers Nathan Outridge och Peter Burling, som båda var upptagna med OS i Rio. Och ersättarna Francesco Bruni och Glenn Ashby fick en tuff start på det första racet. Artemis,
immediately we see three of the boats picking up early penalties. Three boats over early. Jimmy Spithill, unforced error. He kind of peeled away a little early. And then the two rookie helmsmen, Francesco Bruni on board Artemis and Glenn Ashby on board at Emirates Team New Zealand, just slightly early. You see about 2 or 3 feet made all the difference in the world to either being a hero or a zero off that starting line. Efter den olyckliga starten seglade Francesco Bruni upp Artemis Racing till en tredje plats innan han och laget vid det sista märket återigen fick problem med domarna. So SoftBank Team Japan has no rights. They cannot go inside. You have seen Dean Barker slashing the rudder back and forth. He cannot go inside any of these boats right now, but they're so parked, they don't have really an option. I think Dean Barker has just fouled Artemis Racing. Men det var svenskbåten som straffades för incidenten. En tredje plats förvandlades till en sjätte plats och en tung första dag avslutades med 2 femteplatser för Artemis Racing. Very disappointed. We really didn't perform well today. It pissed me off a bit, to be honest. It's not a good enough for us as a team. We've got to identify the plays a lot earlier and be a bit more savvy. So you know, a lot of that's on me and Francesco, and we need to work that out pretty fast overnight and perform better tomorrow. Dag 2 blev något bättre, inte minst starterna. Artemis Racing var 4 i det fjärde racet, vilket också blev helgens bästa placering. Och nykomlingen Francesco Bruni var besviken efteråt. It was pretty hard every day. The conditions were different from the day before. And I think that's not the best for a guy that is the first time on the boat. Regattan totalt vanns av engelska Land Rover Bar med skippen Ben Ainsley. I nästa avsnitt av Artemis Racing Road to Bermuda så tar vi med till Frankrike och Toulon för den femte deltävlingen av Louis Vuitton America's Cup World Series. Och så avslöjar vi vilka 9 som tar en plats i Artemis Racings ungdomslag.